Hej, det här är andra delen i division av polynom. I den första delen så visar jag åt dig två olika sätt att dividera. Det här andra delen så innebär egentligen att då när du inte kan använda det där första sättet utan du måste faktorisera. För att klara av det här så måste man först veta vad faktorisera är. För den här går ut på att egentligen du ska först faktorisera och sen förkortar du gemensamma faktorer. Men då måste du också veta vad faktorisera är för någonting. Här tänkte jag visa det med två olika exempel. Att faktorisera så betyder alltså att skriva som en multiplikation. Det vill säga 12 kan faktoriseras på många olika sätt. Till exempel som 2 gånger 6. Och jag har skrivit 12 som faktorer. Det är alltså att faktorisera. Vi har räknat sån här typ av uppgifter. Där du tar det som står framför parentesen, multiplicerar du med allting som finns i parentesen. Så det här ska alltså bli 2x i kvadrat plus 6x. Det vill säga att vi har jobbat åt det där hållet. Nu när du faktoriserar betyder det alltså att du egentligen har ett sånt här uttryck och du ska klara av att skriva det som en multiplikation. Det här är en faktor och det här är en faktor. Och det här är det alltså du har från början och ska kunna skriva det sådär. Alltså vi jobbar åt det där hållet. Så det här är alltså att faktorisera. Här har jag två stycken exempel och jag kommer att visa två olika sätt hur du kan lösa den. Du får själv välja vilken metod du ser. De är båda lika bra, så du väljer den som du tycker att känna bäst för dig själv. Det vill säga, täljaren ska faktoriseras. I nämnaren kan jag inte göra någonting. Och det här är alltså exempel nu på sådana uppgifter där du inte kan använda första metoden. Första metoden så har du att varje term i täljaren ska divideras med nämnaren. Men om du ser noga nu så ser du 3x i kvadrat dividerat med x plus 1. Du kommer inte vidare med det. Inte heller med 3x dividerat med x plus 1. Det vill säga du måste använda någon annan metod. Och då är det just den här metoden du ska använda. Nu gäller det att titta på täljaren. Vad hittar du som är gemensamt både i första termen och i andra termen? Det vill säga, vad kan jag plocka ut framför parentesen? Och här finns en 3 i båda två. Så en 3 kan jag plocka ut. Här finns x i båda termerna, så x kan jag plocka ut. Och när jag plockar bort ett x från den första så blir det ju kvar endast ett x. Och när jag tar 3 också därifrån. Och från andra termen så blir det kvar 1. Är du osäker hur det blir så kontrollera. Det vill säga egentligen den tomtelusregeln åt andra hållet. 3x gånger x är 3x i kvadrat och 3x gånger 1 är 3x. Så jag har utfört faktoriseringen rätt. Och sen dividera med x plus 1. Nu har jag hittat 2 stycken faktorer. Kom ihåg, faktorer får du förkorta men du ska inte tafsa på termerna. Så x plus 1 kan du förkorta med x plus 1. Och kvar blir endast 3x. Och där är ditt svar. I den andra uppgiften så tänkte jag visa att istället för att titta vad som är gemensamt i båda kan man göra så att man tittar på nämnaren. För ska det här gå att lösa så måste vi ju få inne i ena parentesen det som står i nämnaren eller i parentesen. Nu jobbar vi endast med en. Så man kan göra så att man börjar med att skriva det som står i nämnaren inne i en parentes. Och funderar efter att vad har jag tagit bort, plockat bort från båda termerna för att få det här kvar. Vad fattas från första? Jo, där fattas en 2. Och där fattas y upphöjt till 2. Jag har tagit bort 2 stycken är till och med där. Så jag skriver det framför. Jag ser att fattas från första. Så kollar jag att stämmer det överens med det andra. Har jag här tagit bort en 2? Jo. Eftersom jag har en 3 kvar. Jag har tagit bort en 2 då. När jag hade 6 från början. Och hela y upphöjt med 2 har jag tagit bort. Det ser man kan kontrollräkna igen. Det som står framför gånger det som finns i parentesen. Ska bli det som jag hade från början. Och så nämner den 2y plus 3. Då har jag det här som en faktor. Då får jag förkorta den som är lika med 2 i upphöjt med 2. Och där är svaret. Det vill säga, antingen så tittar du vad som finns gemensamt i båda två. Det vill säga om man tittar på den här så ser jag att jag kan plocka bort ett y 2 härifrån. Här finns 3 stycken y, här är 2 stycken y. Då är 2 y det som är gemensamt, det vill säga y upphöjt till 2. Så det kan jag plocka ut framför. Jag kan också den här uppgiften börja med att titta på nämnaren och skriva det först. Det vill säga båda metoderna
är lika bra. Du väljer själv vilken som känns bäst för dig. Lycka till!